Jenny Lindberg heter jag. Jag är 32 år gammal, eller ung, beroende på hur man säger det. Ursprungligen stockholmare, men jag har bott här i Piteå i 7,5 år snart. Bor här med min dotter, som är 6 år snart. Pluggar upplevelseproduktion just nu, tredje året. Och sen driver jag också en välgörenhetsorganisation som heter Love Life. Som är typ mitt livsprojekt. Jag gjorde en turné med en kompis som pluggade här på musikhögskolan. Som läste studiemusiker och så behövde hon någon som körade henne på hennes då, sån här tribute-turné. Så att vi var ute i, ja, jag kommer inte ihåg hur länge det var, men från Kiruna och neråt Västernorrland och Norrbotten med den här turnén då. Och det, för det första är det någonting bland det roligaste jag har gjort och för det andra så kom jag ihåg ett tillfälle när turnébussen stannade någonstans på vägen mellan Kiruna och Piteå på var inte en enda bil utan bara våran turnébuss och vi stannade för någon skulle väl som ut och röka och sådär och det var vinter och soligt och när jag gick ut och ur turnébussen där så kände jag verkligen så här, shit, varför har ingen berättat det här för mig förut? Att det finns platser som har ett sånt här liksom lugn och det är så mycket luft. Ren luft, liksom, jämfört med när man är uppvuxen i Stockholms förorten. Och det konstant är ljud överallt. Så jag vet att det var en sån här avgörande stund för mig när jag kände att ja, men här skulle jag kunna tänka mig att bo. Så då valde jag att flytta hit på ett år bara för att känna på liksom. Men det gick ganska fort så hade jag som fått ett ordentligt jobb, fixat en lägenhet och tänkt att jag stannar ett år till, en sommar till främst tänkte jag. Jag gillade sommaren i Piteå den första så jag tänkte att jag stannar en till. Och när den sommaren kom då var jag inte längre själv utan då hade jag en liten bebis i magen. Och då tänkte jag att ska jag flytta tillbaka till Stockholm där jag har min familj och bo längst ut i tunnelbanesystemet någonstans. Där det kommer ta mig lika lång tid att åka därifrån hem till mina föräldrar som om jag skulle åka härifrån. Eller ska jag se till att ge mitt barn en bra trygg uppväxt på den här platsen som jag ju faktiskt tycker väldigt mycket om. Och nu har det gått 7 år. Jag är född i Stockholm, Råsunda. Och har vuxit upp i en av Stockholms mest invandrartäta förorter. Betongdjungeln, så. I Rissne. Och där bodde jag tillsammans med min mamma och min pappa. Som sladdis. Enda gemensamma barnet som de har. Ja, en bra barndom skulle jag nog säga att jag ändå har haft. Liksom, jag har inte behövt slåss med något syskon. Vilket i och för sig också är tråkigt. Alltså, kanske det jag skulle haft, jag vet inte. Men, jag växte i alla fall upp i Rissne där först mina första 12 år och flyttade då sen från betongorten den till vackra Ekerö som är Stockholms lunga där kungen bor så att säga. Men sen tvärt emot många andra tonåringar så präglades min vardag väldigt mycket av att räkna kalorier och banta och gå på diet och sådana saker tyvärr. Och jag blev ganska sjuk där när jag var. Alltså jag tror jag kräktes nog första gången jag var 7 år. Så att det har alltid funnits i mig. Men att jag blev så dålig så att jag blev inlagd. Då var jag. Ja, jag var nog 20 tror jag. Och fram tills dess så var det någonting som jag brottades med. Vilket gjorde att jag hoppade av skolan och tog aldrig studenten. Jag var inte ute
på krogen tillsammans med mina kompisar. Och lekte av mig på det sättet så att säga. Så det har jag ju tagit igen på senare år. Har jag gjort. Men det har varit en otroligt stor del av min uppväxt. Jag blev inlagd på slutenvård på Löwenströmska. Det vill säga, alltså du är verkligen inlåst. Du kan inte ens öppna ett fönster så. 3 månader. Och efter det då en fortsatte behandlingen med öppenvård. Jag kom till en punkt där jag kände så här att nu måste jag bli frisk, annars är det här ingen idé. Så att jag var väldigt, väldigt motiverad när jag fick den här platsen. När jag då sökte vård först så fick jag ju ingen hjälp, för de sa att jag var för sjuk för öppenvård och för frisk för slutenvård. Så då fick jag ingenting. Så att min mamma, hon gick ut i media. Och det var så jag fick den här platsen. Och det är jag ju jättetacksam över. För att jag menar, det finns ju folk där det verkligen har gått otroligt långt som inte får någon hjälp alls. Det finns för lite platser. Och så. Men jag tror att jag som har kommit till en punkt där jag kan resonera med mig själv. Att även om det här känns jobbigt så behöver jag som inte agera på det. Så. Men just nu så... är det inte så mycket som jag tänker på, faktiskt. Eller så har jag kanske bara fått förståelsen för att det handlar inte om maten, utan det handlar om andra saker som jag måste ta tag i. Och så får man jobba på det. Att jag önskar att jag kunde säga att jag visste varför jag helt plötsligt kan äta smör på mackan. Men jag kan inte det. Däremot så... man måste våga prata om det. Alltså, det är lite skamligt. Såklart. Det är jätteskamligt att man kräver stå på fingrarna i halsen 10 gånger om dagen. Eller vad det nu du än var. Jag har stått och kräkt sig i plastpåsar i skogen. För att jag inte kunde göra det hemma. Alltså det blir... det är ingen kul sjukdom. Det är en av världens mest ensammaste sjukdomar. Liksom. Och det är också otroligt mycket skam. Så jag tror att prata om det och sök hjälp. Hitta andra saker i livet som kan få betyda mer än mat och nätstörning. Det är skitsvårt. Alltså jag kan inte sitta här och säga att det är enkelt och att man ska tänka positivt. För det funkar inte, det vet jag ju. Men man måste någonstans kanske hitta någonting annat som betyder mer än nätstörning. Idag driver jag ju en välgörenhetsorganisation som heter Love Life. Och den har jag startat... för att stötta ett barnhem i Ghana som jag besökte då 2012. Just då så var det ju inte mycket mer än ett vad ska man säga, inte skjul men nästintill ute på ett majsfält när jag var där och besökte dem första gången. Och valde att starta Love Life för att fortsätta hjälpa dem när jag kom hem. Och idag så, ja, de har el, vatten, skola, fotbollsplan, hönsproduktion. De producerar sitt eget vatten, vi har köpt in en skolbuss. Så det har hänt otroligt mycket på de här 2 åren. Vilket är ett resultat av att det är en väldigt liten förening. Det är egentligen bara jag. Men det är väldigt korta beslutsvägar, så vi driver den här organisationen från mitt frukostbord. Händer det någonting och de behöver hjälp då kan hjälpen komma väldigt snabbt eftersom att jag egentligen bara behöver ta det beslutet. Vi har som inga medlemmar och så, just för att vi vill inte lägga tid och kraft och pengar på administration, utan tanken med det här, det är ju att hjälpa de här barnen. Det ska inte försvinna en massa saker på vägen bara för att vi
det måste vara administration. Därför vill jag egentligen inte starta någon liksom ideell organisation från början. För det blir så mycket pappersjobb. Och, ja. Vi har valt att vi har inget 90-konto. Vi får jobba med vår trovärdighet på ett annat sätt. Liksom. För att det kostar pengar. Och de pengarna vill ju vi lägga på barnen. Många människor drar ju som öronen åt sig när de hör att det är välgörenhet. För de tänker att, jaha, om den här 100-lappen, hur mycket är det som faktiskt kommer fram? Och var tar resten vägen? Vems ficka hamnar det i? Och det har ju varit en massa skandaler med Röda Korset och allt vad det nu är. Och jag tror att det är därför folk liksom tar avstånd ifrån det, för att man vet inte var pengarna tar vägen. Så därför har vi som bestämt att, eller jag bestämt, det är lite svårt det här med, det är ju, i dagsläget så är det ju egentligen bara jag. Att varenda krona ska gå, man ska veta att skänker 100 kronor, då går varenda krona till just de här barnen. Alltså det ska man veta. Det här är mitt livsprojekt och det är någonting som jag gör för de här barnen som liksom har blivit min familj. Jag har ju följt dem nu i drygt 2 år. Liksom, de tappar tänder och de lär sig gå och de börjar läsa och så. Alltså det här är ju mina barn. Jag skulle aldrig ta betalt för det arbete jag gör med Love Life. Folk som har hittat sitt sätt att göra skillnad genom kreativitet. Och kreativitet är också någonting som jag brinner jättemycket för, i och med att det är en stor del av den utbildning jag läser och så. Att man kan göra skillnad genom att skapa någonting. Vi har en tjej som hon syr mössor för att hon tycker att det är roligt och för att hon är duktig på det, säljer det. Och vi hjälper henne också då med att sälja det. Och pengarna går till Love Life. Sen är syftet med organisationen att det här barnhemmet ska bli självförsörjande. Via olika projekt som, ja, vi pumpar upp vårt eget vatten, renar det, paketerar det och säljer det nu då. Vi har en skolbuss som kör barnen, men som också rullar i trafiken under dagarna när barnen är i skolan. Och får in pengar. Vi har en hönsproduktion som kan sälja ägg och kycklingar och grejer. Och det är massa sådana små projekt som i slutändan kommer att leda till att det här barnet kommer ju förmodligen att bli självständigt. Eller självförsörjande. Min dröm är väl egentligen att det är 2 saker. Det ena är ju för barnens skull. Att få se kanske den som har varit den yngsta. Som nu inte längre är det, eftersom att vi har tagit in en massa spädbarn. Men första gången jag var där så var det en liten pojke som heter Kelvin. Han var 1 då. Och är ju alltså 3,5 nu. Hur häftigt det skulle kännas att få se honom gå på universitetet, till exempel. Men sen ett personligt mål är ju naturligtvis, tänk om jag kunde leva på det här. Tänk om jag kunde leva på att prata om mina barn. Men så som jag har lagt upp organisationen så går ju inte det. Däremot så skulle jag kunna, och det är också något som jag vill, alltså föreläsa, inspirationsföreläsning. När jag föreläser om det här så visst, det handlar om mitt jobb med barnhemmet, men det handlar ju också om att våga ta risker, att våga göra det man tror på, att göra förändring, att det går att göra skillnad. Så det är ju möjligt att det kanske finns en öppning där. Jag vet. Du som är så stark, du som är så stark, karara. Du som är så stark, du som är så stark, karara.